Could it be that there are signs of Bigfoot living in Sweden? Crypto Sweden decided to find out. Det är ett lite suspekt ämne liksom, att det skulle kunna finnas någon form av människoliknande sak där ute som är helt hårbeklädd, mycket större än oss, mycket starkare, som bor ute i skogen. Det bara liksom tanken, om man inte har någon erfarenhet, det låter ju väldigt suspekt. Ja, absolut. När jag växte upp och så i Ångermanland och så följde jag ofta med min pappa ut på jakt både sommar och vinter, va? Och var uppe i jaktstugan. De hade en gemensam stuga som tillhörde fabriken man jobbade på. Och där pratar man alltid om att man måste tänka sig för i skogen, att det finns andra som bor där som är som oss, eller och andra typ som vittra och annat folk. Ja, det kan man ju säga. Men nu måste det vara tre år sedan. Ja. Och vi satt och fikade ute under den här träden var på gården. Och mamma reste sig upp hastigt från bordet och sa: hör ni det där? Och då bakanför, man säger det gamla boningshuset som ligger intill, så hör vi hur det smäller och brakar ungefär som någon går fram och tillbaka där. Ja, drygt 5-6 kilometer hade jag gått uppe i skogen och sånt. Så att, det var tänkt att jag ska gå till ett område som när jag första gången, alltså nu ska jag dra hela historien på mig, men egentligen var det så att från början när jag flyttade hit, när jag såg alla tecken, så såg jag att det var upplutad rejäl pinne, 1,5 meter lång ungefär, mot ett vindskydd, gammalt vindskydd. Så jag gjorde det dumma nog att slå på ett annat träd för att få eko för ljud, och fick då naturligtvis ljud. Det ekade över dalen, och det uppskattades inte av de som bodde på den västra sidan, och de blev helt enkelt, först fick ett vrål, till och med längst upp på berget då, på en stor topp som är där. Och sen lät det som att någon blev helt vansinnig och rusade genom skogen, för bara dånade på andra sidan och ner mot älven. Då fick du varning i alla fall, gå, eller hur? Jag fick först en varning från på långt håll ungefär. Så, och det är ju en van tillsägelse man har fått flera gånger, som sagt, när jag var på den sidan. Ja. Och någon gång på jättenära håll, så att det var jättehög volym. Jag kan inte säga att det låter som en hund som skäller, utan det låter nästan som att au, au, au. Och jag blev lite konfunderad, stod och tittade ett tag, och jag tog även bilder på det. Och så jag tog en bild, efter en liten stund så satt jag och tittade på en stubbe som stod en liten bit bortanför, någon meter bortanför, och så var det som ett litet buskage. Jag stod och tittade, jag tyckte det såg så jävla konstigt ut i buskage. Tänkte, är det någon som ligger bakom buskage och tittar på mig? Det var precis som någon hade fram ansiktet sitt bakom buskage. Och så jag gick upp för den och hade då... Det var ingenting jag kände på mig, och det var inga konstigheter, så jag kände inga rysningar eller det var inget ljud jag hörde heller, utan jag vred på blicken av tillfällighet, och då ser jag att han går som några meter åt sidan på mig bara. Där får man ju tankar kring gamla traditioner från vår forntid om björnfolk. Det är mycket märkligt. Let's put it like this. We found more than we could have dreamed of.